fotografera flera kitar som blåstlaff på målet. Okej. Okay. Det var fast minnen. Man gör så här för att man typ på andra benet här. Alltså man låtsas kneta skon och så skjuter man samtidigt. Exakt! Ja, det var ju ett trick. Men det här är också bra trick. Vad fan av mat är har jag gjort till den igen. Mm, vad säger du? Det är bra för oss. Men du tror inte att de hinner ta bollen medan du ligger på magen? Nej, Hanna. Jag är så snabbt. Aha. Så man gör så här. Mamma hinner. Nej, och sen så. Aha. Och sen så. Okej. Okay. Man har henne som hjälp. Aha. De hinner inte ta den. Okej. Okay. De står så här. Väntar på en nisch. Mm-hmm. Har du någon mer trick då? Ja. Det som gör så här. Foten här står så. Här står så. Och så tar man här upp här. Den här tittar ner så kommer vi den. Mm-hmm. Så. Jag visar den då. Det får du göra, men... Wow. Ja, det här var så bra. Man tar så här, så tar man till den. Med handen. Men får man göra det i fotboll? Nej, men om man ser mål och inte bollen och inte handen, då får man göra det. Och om man ser hon måste vara berätt blåsa som bytet till han. Då har man med handen göra. För Anna. Sen Anna. Du är domman här Anna. Du ser på mål på Emil Forsberg. Han springer. Jag gör så. Sätter till den. Jag tror att det är ingen som hinner se din hands. Nej. Då kommer ju domarna blåsa. Ja. Och så blir det straff kanske för andra laget. Ja. Då har jag bara det. Löser den. Jag gör med handen. Jag gör så här. Sen ramlar jag in den. Ah, ja, så kan man göra. Och sen ska du se handen. Bra va? Du har som en förklaring för allt. Det här är bra också. Man tar handen upp bollen. Mm. Så sen tar man till den. Mm. Men då har man så här stället. Tänk du ser. Här är bra klipp och du bröder gärna. Men jag har så här. Bra va? Men jag tror det klassas som hans ändå. Nej, inte när jag gömt händerna. Mm. Jag vet det här. Men jag så, jag ser det så. Mm. Jag tar handen. Humma bara på ryggen. Snabbt. Nu har de ju blåst för hans redan. Nej. Så är jag med samma som jag gjort det. Och inte hans. Men det är sådär. Ta ner den. Det är sådär. Och då tar man. Knasboll. Så tar man för det sista nu. Så är i handen. Ha så. Som så här. Och då målar han. Nej, pistol är inte med i... Vatten. Vattenpistol. Ja. Så man så här. Men man gör så. Så man vattenflikt. Sen. Då tror jag vi blir utvisad. Mm.